det här för gäng då? Ja, vi är som ni ser fem spänstiga, snygga karar och en liten sötös som ska uppträda med en ballett. Och vi kallar snittåldern på de som dansar? Jag skulle tro att vi är strax över 30. Låt oss se vad ni har att komma med nu då. Ja, okej, tack. Vackert. Med alldeles tårig. Ja, värt en halv mille. Koordinationen har fått en helt annan betydelse nu efter det här. Jag gillar ju sånt här alltså. Jag älskar galna idéer alltså, för det är verkligen galet. Jag vet inte vad flickan gjorde där egentligen, men det här var galet. Så att det är helt i min stil. Jag är inte helt säker. Jag tror att det var Norman Mailer som sa att hårda killar dansar inte. Och jag tror att ni just har överbevisat en Nobelpristagare. Vad säger du, Bert? Ska vi rösta? Ja, jag har ju sagt mitt. Jag tycker det här är en form av underhållning. Alltså, man behöver inte alltid vara bra. Man kan vara jävligt dålig. ni har varit det, men ni var tillräckligt dåliga för att jag tycker att ni ska gå på en chans. Jag är varm i hela själen att ni kom hit. Jag kommer att berätta det här för mina barn i flera år framöver. Men jag tror inte att det var den här tävlingen letade efter. Så att jag måste jag säga nej. Nära var det. Kan det gå? Ja.